Mitt namn är Toby Jansson och jag är, ja, vad ska man säga, jag är både lite hobbyfitness och jag har även tävlat i Classic Bodybuilding tillbaka till 2018 i november. Men idag tränar jag lite mer för välmående och självklart även för fysiken. Och idag så ska vi köra ett riktigt köttigt bröst- och ryggpass. Mycket fria vikter, mycket tungt och jag har faktiskt lallat lite på senaste så att det här blir en kickstart för mig också. Men yes, vi kör. Vi kommer supersätta bröst och rygg. Då kommer vi först köra bröstpress med hantlarna här. Vi kommer köra ungefär halvrak bänk så att ni ser att den är lite lutad. Bara för att få upp det lite och lite mer bara helhet. Och sen kommer vi gå över och supersätta med dumbbell rows här bakom. En i taget. Svinbra övning för att få mer liksom på tjockleken och mer relaxerna. Som sagt, det var ett tag sedan nu. Jag har haft ganska lång vila. Därför är stabilisationen lite sämre. Så att försöka fokusera lite mer på det. Men styrkemässigt känns det ganska bra. Så nu kommer vi köra tricepset. Nu kör vi här. Rosen här i maskinen. Som är också lite tajtare, lite längre ner. Samt bröstmaskinen där. Som går ihop så att vi får riktigt bra squeeze. Så nu kör vi tre sets. Samma sex sets, men tre supersets. Bam, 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 bam. Back to back. Let's go. Oh.
På sista supersättet. That's a wrap. Åh, fy fan. All right, näst sista sessionen på passet. Då kör vi först här, så kör vi rosen här som T-bar med så här snedställningar, om man ska kalla det. Sjukt bra övning med sjukt bra kontakt. Man kan verkligen lassa på vikter. Och sen så kör vi som andra för bröstet, så kör vi vanlig klassisk fly som är hantlar. Men för att slippa springa över hela gymmet så kör vi den här, där man i vanliga fall då kör kabelmaskinrodd. Men kör vi istället då hantelfly så här. Så då har vi sessionerna precis bredvid varandra, lätt att hoppa fram och tillbaka. Supersätt 2. Nu kör vi. Snabbt tips, om du känner att du inte får ut så många som du vill få ut, speciellt i flies till exempel, då är det jäkligt lätt att du tar vikterna mot kroppen, trycker upp dem lite lätt och sen kör negativa reps. Så att du fortfarande får ut och klämmer ut det där sista. Det är precis som om du har haft någon som spottar och hjälper att få till eller få ut lite mer. Så negativa reps för att få ut det lilla extra. We'll be right back.
kör vi sista supersetet här. Det vill säga som vanligt kör tre supersets, det vill säga sex set sammanlagt. Vi börjar med först flies över. Och sen kommer vi köra pulldowns nerifrån sittandes och squeeza med latsen och även lite neder där vid latsen. Kommer få bra squeeze på båda övningarna. Här handlar det inte så mycket om vikt, utan det handlar mer om att få bra kläm, bra squeeze, mycket blod till musklerna. Alright, kör vi. Sista supersetet av dem alla. Samma sak som innan, bara knyter man ut det absolut sista. Squeezar extra mycket ut sista lilla blodet. Och sen sista repet, hålla kvar, spända musklerna så mycket man kan. Ja, kanske så. Bara lite blodet, så mycket väl och möjligt. Det är absolut sista gör. När man kör bättre antagonister tillsammans, det är som att köra bättre. Det är som att man kör biceps, triceps, väldigt ovanligt om man kör just bröst och rygg. Då liksom, alltså på något sätt balanserar du ut mellan de andra, speciellt för att när du kör bröst och du liksom får pumpen och får axeln att komma fram, så får du även samtidigt dra från ryggen. Så att på något sätt balansera kroppen, det kan man ganska bra att variera med det. Det är ett jävligt tungt pass. Och det är ingenting man orkar göra en slapp söndag. Men det är kul att utmana sig själv. Så ha lite extra energi. Kötta på. Kör ett riktigt bröstrygg. Arnold style. Superset style. Alright, skapar den här videon tillsammans med min polare Gibbe. Som är grym på att filma, redigera och allt det där. Så att länkar till honom finns där nere i beskrivningen. Och sen om ni vill se mer träning, för det är många som har frågat efter det. Och jag har varit lite dålig på det. Men allt det här med corona, karantän och allting kom lite dåligt till. Men nu är gymmen öppen i alla fall, så nu kan vi kötta. Så vill ni se mer av det, så bara kommentera, likea, prenumerera och säg vad ni vill att vi ska träna och filma nästa gång. Så hörs vi.